Utan hans far hade varit stensilla hal. Han skulle visst blivit tandläkare, men han hamnade i armén. Han hade spelat handboll i drott en gång, hade en pistol i sin garderob. Skulle alltid visa upp den för att sjunga när han var full. Jag undrar vad han längtar efter. Kanske drömde han om detaljerna, de som han aldrig någonsin fick. Kanske drömde han om att långa tåg skulle ta honom långt, långt. Det var därför han var så sluten.